Hjärtligt välkomna ska ni vara tillbaka till Hockeyfeber och en ny säsong utav NHL 2022-23. Sitter här med Per Andersson idag och du och jag, vi ska ju diskutera de här divisionerna som är i NHL och vi kommer ju släppa ett avsnitt per division där vi avhandlar samtliga 8 lag, skicka med lite speltips, våra tankar och idéer, ranka lagen lite så vidare. Ja. Men innan vi hoppar in på det här, Per. NHL är tillbaka. Ja, nu är det slut på sömnlösa natt, eller vad säger jag. Nu är det slut på, vad säger man? Sömn. Sammanhängande sömn. Sammanhängande sömn. Ja, det är svårt att hålla sig borta. Speciellt när man har lite spel inne på nätterna också. Det är ju så himla trevlig hockey att titta på. Man har saknat det. Ja, smygkollat lite på försäsongen här, men det är inte riktigt samma sak, tycker jag. Nej, men lite ändå tycker jag att det har smält på rätt bra i försäsongsmatcherna det här året. Jag är lite, ja. Tycker det har varit lite högre tempo än vad man är van att se. Ja, men det har det varit. Och det har varit lite sådär, men det är så svårt att veta riktigt hur de, vilka spelare som följer med. Och, spelmässigt har det inte varit något. Nej, högre, tycker jag inte. Det roteras ju friskt också med AHL-spelare och bänkvärmare lite så som får chansen att visa upp sig och rookies och så vidare. Så att alltid lite speciellt med försäsong, man får ju ta det med en viss nypa salt. Mm. Även om det kan vara en indikation i alla fall. Ganska spännande säsong. Innan vi hoppar in på Pacific här så tänkte jag bara lite så övergripande. Vad är tankarna inför säsongen? Ja, men det är väl att det är mycket ändringar i många lag jämfört med vad det brukar vara på grund av KHL då. Ja, det har försvunnit lite spelare och tillkommit lite spelare. Det har känts, tycker jag, som att framförallt topplagen, kanske nästan samtliga från föregående säsong, ser svagare ut inför år också än vad de har gjort. Tidigare är det ofta, alltså det är ofta några lag som tappar, men jag tycker nästan är alla topplag nu som har tappat med något enstaka undantag som vi kommer att diskutera. Men känns som NHL kan bli jämnare än på länge, vilket i och för sig tycker man säger nästan varje säsong. Ja. Ja, jag vet inte. De är väl de bästa. Det är klart, det kommer väl vara någon uppstickare, det är det ju varje år, men det känns som att de här lagen som är tunga i grunden, att de kommer väl vara ungefär samma lag i slutspel, tror jag. Ja, det kommer väl sannolikt vara det. Men vi kanske ska ta och dyka in på den första divisionen då som vi ska diskutera i dagens avsnitt. Och det är Pacific Division, så vi börjar i Western Conference. Mm. Och vi kommer ju göra så att vi utgår lite från den här guiden som jag har skrivit och släppt i 4 delar inne på 1x2.se/guider. Så där får man gå in och kika om man vill läsa vad jag har skrivit också. Och där har jag rankat lagen från plats 1 till plats 8, gett dem litet betyg, varje lagdel och sen ett totalbetyg. Men ja, vi ska ha det lite som utgång, kan man väl säga då, inför dagens diskussioner. Och så skickar man lite speltips i slut där också. Det brukar vi tycka om att göra. Så vi gör väl så här att vi hoppar in på det 8:e rankade laget i Pacific Division. Och det är San Jose Sharks. Ja, det är väl svårt att inte ranka dem sist i det här gänget, kan jag tycka. Det är väl möjligtvis Anaheim i sådana fall då. Men ja, de har ju ändå lite mer spets än vad San Jose Sharks har. Så att, ja, och dessutom har man ju, om vi ska ta den lilla biten först, då, har tappat en ganska viktig spelare. Jag tänkte säga i det defensiva, men han har fungerat nästan som en forward snarare. Det är ju Brent Burns jag tänker på givetvis. Ja. Som har stuckit vidare till Carolina Hurricanes. Men det kan nog bli lite, sån, vad heter det, som gick till, som vi spelade assistspel på hela tiden. Du tänker på, var det Claude Giroux du tänker på? Ja, det kan bli lite sån Claude Giroux-grej att han får lite nytändning när han får spela med lite bättre spelare.
Han har ju lite deppigt, alltså, lite deppigt att spela i det här laget just nu som det ser ut. För det är tunt och åter tunt. För man har egentligen inte plockat in så det är jättemycket värt att nämna. Visst, det är Oskar Lindblom har kommit in och Nico Sturm och så vidare. Men det är ju liksom inga stjärnspäckade namn man har ersatt. Nej, Erik Karlsson har väl... Alltså det är klart att han kanske steppar upp lite nu, men samtidigt så han har ju varit skadebenägen också, så att jag tror han fick bara drygt 50 matcher förra säsongen, va? Ja, men han försvinner han ifrån den här backuppsättningen så är det ju jättetunt istället då. Det är tunt redan innan. Ja, så det är nog en av ligans tunnaste backuppsättningar, om inte den tunnaste. Det är inte mycket att glädjas över här, alltså. Det är Erik Karlsson som du säger, sen är det väldigt tomt. Och kollar man forwardgruppen så är det är ju tunt där med, alltså. Det är ju några spetsspelare man har där, framförallt Timo Meier, Hertel och Couture liksom. Sen faller det ju av väldigt, väldigt fort. Så att det är kanske inga... Nej, det är inga bärande liksom, namn att luta sig mot som ska ta det här laget vidare till något annat, något slutspel. Liksom. För det är svårt att se att de inte slutar sist i Pacific Division när vi summerar säsongen. Ja, men lite så faktiskt. Ja, det är ju sjukt att säga det, för Anton, som inte kunde vara med idag för övrigt, ligger med lite en elak förkylning som inte vill gå över. Jag hoppas att han är tillbaka till kommande avsnitt i alla fall. Det är ju hans lag det här, och han brukar ju alltid klaga över målvaktssituationen i San Jose, att de aldrig får ha några bra målvakter. Slipsar. Exakt, slips och fluga och allt vad det heter. Men den här säsongen tycker jag ändå att summa summarum att det är deras starkaste lagdel ändå. James Reimer och Kapo Kakkonen som kom in från Minnesota Wild här. Så att man har två fullt dugliga målvakter och de lär ju stå på huvudet i var och varannan match för att det ska kunna skrälla någonting med San Jose i år. För det är... Känns som att de är i någon form av rebuild-mode, men ändå inte. Det är mellanmjölk deluxe på det här laget. Och nej, det blir en bottenplacering i Pacific, helt enkelt. Mm. Jag ser att de har även signat Svechnikov. Brorsan Svechnikov, ja, ska sägas. Evgeni Svechnikov. Precis, det är ju brorsan till Svechnikov i Carolina Hurricanes. Tyvärr är ju Carolina Hurricanes brorsan aningen bättre och ja, inte bara kanske en eller två nivåer till och med. Så att, får väl se, men det är väl ingen som ska göra någon skillnad i rankingen av laget i alla fall. Så kan Nej, säga. Det är inte mycket rolig läsning på deras sida här om... Nej, vi rankar helt enkelt dem på en åttonde plats. Mm. Vi tar väl oss vidare då, från San Jose Shark till nyss nämnda Anaheim Ducks. Som får äga sjunde platsen i Pacific Division. Och här finns det ju i alla fall betydligt mer uppsida. Ja, det var ju roliga framåt förra säsongen i alla fall. Ja, det kanske man inte har vant sig att, liksom, det var väl förra säsongen man fick börja vänja sig med att de såg roliga ut framåt. För det har man ju inte liksom associerat Anaheim de senaste åren. Nej. Men det är klart, det är ju mycket Trevor Zegras och Troy Terry som är anledningen till att det ser roligt ut framåt. Men, ja, vi får se. Nu var ju han, Zegras gick av skadad här. Ja, vad var status där? Han skulle vara borta någon vecka eller något bara. Det var väl ingen längre skada, ja, i alla fall, nej, som jag förstod det. Men det är, sånt där är alltid oroväckande när det blir som det blir. Sen har du en slagskämpel med Klingberg. Ja, just det. Han har tagit sig hit från Dallas Stars. Så han skulle ju smalla för det. Ja, men det är en bra rekrytering ändå för att stärka upp en backsida som har varit lite tunn tidigare säsonger. Sen tycker väl inte jag kanske att backsidan ändå är att hurra för allt för mycket, men klart Klingberg in och Shattenkirk har ju varit med länge, Jamie Drysdale, den unga talangen, född 2002, så att det finns ju mycket uppsida med just de här unga talangerna, för det är ju det när man börjar associeras med att man flyttar fram positionerna med de här yngre spelarna framförallt. Ryan Strome har kommit in också. Så att plockat in någon gubbe där. Mason McTavish som har varit väldigt bra i juniorsammanhang. Född 2003. Kan bli ett spännande tillskott i redan ung forwardgrupp.
Så att vi får väl se. Det är lite svårt med de här lagen tycker jag, som Anaheim Ducks, som har mycket unga spelare. Det blir ju lätt en ganska stor variation i prestationerna. Man saknar lite rutinen, men när det stämmer istället så är det ju jäkligt inspirerande hockey man spelar. Och man har ju sett, är det Troy Terry va? Eller var det, var det Seagrass? Var det Terry som gjorde de här? Nej, det var Seagrass. Det var Seagrass som gjorde dem. Ja. Det har jag fått mycket skit för, men jag tycker det tillför mycket i liksom... Speciellt den passen han gör bakom mål när han flippar pucken och så kommer, var det Troy Terry som kom och slår in den på volley? Han står ju bakom mål och så flippar han pucken bara över. Ja, läckert, riktigt läckert. Så att, nej, vi sa ju det redan förra säsongen och liksom under förra säsongen att det är ju ett lag med framtiden för sig och de fortsätter bygga för framtiden, men de är inte riktigt där än för att kunna vara med och utmana någon slutspelsplatser, tror jag. Det är väl om de skulle överraska några grövsta då, för att Sådana här unga lag med mycket talang, de kan vara med och hugga ett tag. Vi såg det förra säsongen, de var ju ändå där uppe längre än vad jag trodde. Och men det är tufft och över en hel säsong att ta sig till slutspel. Man ser ju sådana lag som Boston och de som är på mållinjen vissa säsonger för att ta sig till slutspel. Och då förstår man hur svårt det är. Ja, verkligen. Och tittar vi på hur det ser ut på målvaktsfronten, så är det fortfarande John Gibson och Anthony Stollart som ska vakta målet den här säsongen. Och det är väl kanske, tycker jag, Anaheims fortsatt starkaste lagdel. Mycket tack vare John Gibson som är ju fortfarande målvakt som presterar i topp. Så att stabila målvakter och stärker upp backsidan med Klingberg inför den här säsongen bland annat. Så att fortsatt fall framåt för Anaheim, men ett tag kvar helt enkelt. Ja, men det ser i alla fall bättre ut än vad... Det ser inte sämre ut i alla fall. Nej, verkligen inte. Men de får en sjunde plats av oss. Så ska vi hoppa till laget som vi alla har på våra läppar. Är du inte chockad över att jag placerar Seattle Kraken på en sjätte plats bara? Jo, det hade väl pönt. Men vad ska du göra då? Ska du placera dem före Vancouver? Eller Kings kanske möjligtvis då? Men... Ja, de fick äga en sjätte plats här. Jag får ju ta fram skämskudden lite från förra säsongen. Jag var snett ute på det här laget länge. Alltså. Sen blev det för mig en ganska profitabelt lag att backa. Framförallt i slutet av säsongen. För där började de få ordning på spelet ändå, tycker jag. Men det är klart, det kändes ju som att de var inte ihopspelta inför förra säsongen. Men de har ju faktiskt plockat in ett par intressanta namn för att stärka upp den här forwardgruppen, bland annat i dels André Burakovsky som kommer från Colorado, nyss har vunnit en Stanley Cup. Sen har man ju även tagit in Oliver Björkstrand där från Columbus Blue Jackets, som länge har varit en av deras skarpskyttar. Så jag tycker ju att den här forwardgruppen börjar arta sig mer och mer. Fortfarande kanske inga superstars liksom i den bemärkelsen, men nog är det intressanta namn ändå i och med Björkstrand och Burakovskin, tycker jag. Ja, jo. Jag försöker vinna över dig i det här Seattle Kraken-hörnet. Liksom. Alltså jag gillar ju både Burakovsky och Björkstrand, men jag vet inte. Alltså, jag vidhåller ju analysen från förra säsongen att det här behöver ju vara den här typen av grinda gäng som grinda matcherna. Och liksom, ja, men så är det ju. Så är det ju. Sen är det klart att det är ju målvaktssidan då som kanske är lite... Jag är ju alltid av den uppfattningen att du kommer inte långt i NHL med dåliga målvakter. Det är liksom... Nej, och det ska ju säga att Filip Grubauer hade ju ingen jätterolig säsong. Nej, men å andra sidan så är han väl inte så dålig egentligen då, eller hur man ska säga. Nej, jag vill ju vidhålla att det bara finns uppsida med en sån kille den här säsongen. Alltså han släppte väl in typ 30 drygt fler mål än man skulle göra om man kollar på underliggande siffror.
Och det är rätt ovanligt att man springer så kallt. Men det är klart, det var ingen självförtroende, det var en ny miljö. Det stämde liksom inte hur de var samspeltade med backarna heller. Han är ju en ganska duktig målvakt i grund och botten. Och gör han bara en bättre säsong, ja, men då bör det ju kunna ta sig, tycker jag i alla fall. Ja, det de har för sig är väl i så fall att förväntningarna är inte så höga, att det liksom är ett nytt lag som ska spelas ihop och så vidare. Och nu har det gått en säsong och förväntningarna är väl fortfarande inte jättehöga då. Så att det kanske skänker en viss trygghet. Ja, de är ju placerade på en sjätte plats av här ska sägas. Men jag tycker, alltså bolagen håller dem ju som sist i Pacific Division ska sägas. Jag tycker att det är en grov undervärdering ändå av ett lag som någonstans har så pass mycket spelare i en forwardgrupp som kan göra mål också. Jag menar, vi har Burakovsky, Wendberg och Jaden Schwartz i en tredje kedja just nu. Mm. Sen har du ju i första kedjan ett jättespännande namn här på centerposition, Matthew Beniers, som har potential att bli årets rookie. Han spelade ju, tror jag, 9 matcher förra året med Seattle. Han provade på 8 poäng på de 9 matcherna. Spås en ljus framtid. Så att han ska man inte heller glömma kommer in här och kan höja den här forwardgruppen ytterligare. Så att, jag tycker absolut inte att de ska vara efter San Jose, det tycker jag inte. Då är det ju bara... Ja. Nej, jag håller med. Sjätte plats är väl... Jag tror att någonstans om de är med och nosar på slutspel så är de ju jättenöjda givetvis. Om ja, de liksom har ett läge efter halva säsongen där de fortfarande inte är avskrivna så är ju de nöjda givetvis. Ja. Så, nej, absolut. Sen ska det ju som sagt mycket till. Men nej, de är undervärderade i alla fall. Den uppfattningen är starkt av att de är. Ja. Jag kan hålla med. Men jag kommer nog blanka dem ändå. Men, vi vet hur det blir på streamsen där jag sitter och propagerar för Seattle Kraken. Ja, nej. Ja, vi får se. De får ju bättra på bortaspelet i alla fall till den här säsongen om det ska hända någonting. För det var de ju riktigt usla förra året. Ja, där lämnade en hel del att önska. Ja, vi går vidare till en femte plats och det blir Vancouver. Som får den. Och det ska väl sägas att det här... Nu började det bli svårt i rankingen. För det finns ju ett par lag här som man... Det skiljer väldigt, väldigt, väldigt lite emellan. Och jag tycker Vancouver har någon form av lite så dark horse aura över sig. Ja, men det tycker du ju jämnt. De är ju så jävla dåliga alltså. Men är det inte det som är grejen? Man tycker alltid att det finns potential här. Det måste man ju göra med de här namnen. Men de levererar ju aldrig. Så kan de göra det den här säsongen? Eller är det ytterligare en säsong där man sitter och tänker att fan, det måste lossna snart. Och så slutar de ändå femma och missar en playoff liksom. Ja, kanske, men jag... Nej, jag... Usch, jag vet inte. Jag... Nej, jag har så jävla svårt för dem. Alltså. Jag tycker de är... Nej, jag... Nej, tyvärr. Nej, det som jag vill säga som jag tycker var intressant med dem i slutet på förra säsongen, det var ju det här tränarbytet man gjorde. Och det verkade ju att man fick fart på grejerna då. Det kan ju vara liksom... Något sånt som har behövts. Någon som kommer in och pusslar om lite i kedjorna och kommer med lite annan filosofi för att få fart på dem. För att det finns ju så mycket talang här någonstans. Ja, jo. Det är ju så sjukt tycker jag att sitta och läsa av de här namnen och så klarar de inte av att ta sig till ett slutspel. Liksom. På år efter år. Liksom. Det är klart Elias Pettersson var ju bra redan förra. Han är ju bra varje år men... Alltså, han måste ju lyssna Bo Horvat, snart, Brock Boeser, JT Miller, det är ju gubbar som många kan snitta över en poäng per säsong, eller per match liksom, över en säsong. Så att den offensiva liksom, kapaciteten finns ju där. Det är väl backsidan då, som återigen tycker jag är det stora frågetecknet. Jag menar bakom Quinn Hughes och Oliver Ekman Larsson, då ser det ju tunt ut. Och det är väl där man eventuellt kan falla på den här säsongen med. För jag tycker att det har varit det stora problemet att Thatcher Demko i målet har ju fått bära laget i många, många matcher. Ja, de är inte dåliga framåt. Det har de ju aldrig varit. Så att... Nej. Nej, jag vet inte. Nej, jag... De hamnar ju här på grund av den tunna backsidan. Liksom.
Ja, men alltså, jag tycker det är en rimlig antagelse att det blir ungefär en likvärdig säsong som förra. De kan ju slå alla lag givetvis, men ja, det håller inte i längden. Nej. De får den där femte platsen. Jag tror inte att de klarar slutspel. Det är väl, känns som ett coin flip med det här laget varje år. Ja, jag tror inte ens det är det, om jag ska vara helt ärlig. Nej, det kanske är så. Vi går vidare då till fjärde platsen och här blev det Los Angeles Kings. Förra årets succélag får man väl nästan kalla dem ändå. Jo, men det tycker jag. Var väl inte riktigt beräknad att ta ett slutspel förra året. Ja, om man lyssnade på mig så. Ja, det får man ge dig. Du var tidigt på, rätt på dem faktiskt. Jag var mer skeptisk till det, men allt efter säsongen led så gav jag med mig lite för att alltså, satt då ihop bra. Sådär, ja, sen, jag, alltså, jag tycker att så mycket sämre, alltså Oilers var ju, skulle ju vinna givetvis på alla sätt och vis, men de spelar smart alltså mot Oilers. Ja, du tänker på första rundan här i slutspelet. Ja, i slutspelet där. Jag tycker de känns som att de nyttjar liksom styrkorna man har utifrån spelet, liksom den truppen man besitter. Ja, och sen tror jag deras monstervärmning här, tror jag han passar perfekt i Kings, alltså i deras spel. Så att det är ju alltså Kevin Fiala vi pratar om, ifall det är någon som har missat där då. Ja. Anslutet från Minnesota Wild. Och det är ju en jättevärm, han kommer ju från sin bästa säsong i karriären. Mm. Och vart en målspruta där. Och jag tror som dig att han får kliva in här bredvid Kopitar också, som får börja servera mackor åt det hållet. Det kommer nog bli väldigt bra det. Sen är ju jag, alltså två av mina absoluta favoritspelare i NHL håller ju till i Los Angeles Kings. Så jag är ju jättesvag för en spelare som Philip Danault i andra kedjan här. Som jag tycker under många säsonger, eller liksom framförallt den säsongen när Montreal gick till en Stanley Cup-final. Han bar alltså laget på sina axlar i många matcher genom att vinna mycket tekningar i offensiv zon, liksom plocka minuter från toppkedjorna i motståndarlaget och så. Så att det finns ju spelare här också som kanske inte syns i poängskörden, som gör ett jäkla grovjobb. Och det är ju även, jag återsäger det den här säsongen, Mike Anderson, det är NHLs bäst bevarade hemlighet. Försöker få ut det där ute att han är så mycket bättre än vad folk är cred för, alltså. Så att det finns mycket spännande spelare i det här laget. Och jag skulle inte bli förvånad om de lyckas knipa en slutspelsplats även i år. För att de har ju egentligen bara stärkt upp laget sett i förra säsongen. Det är ju, har ju inte hänt jättemycket, men man har tagit in Kevin Fiala. Så att... Ja, sen har det ju lite svensk betonat lag, får man ändå säga. Så att det vore väl kul. Ja. Nej, men verkligen. Sen kan jag uppleva lite grann, ska säga, så även om jag gillar dem också, att de kanske värderas lite för högt av marknaden tack vare prestationen förra året. Så jag har gillat det här laget tidigare också när de har varit värderade som en riktig underdog. Nu tycker jag de börjar äga lite för mycket av ett favoritskap. Det gör de ju, men om man ska hårdra det då och säga så här att du säger själv att de flesta topplagen ser lite svagare ut än fjol. Jo. Om de här då har gjort en sån värvning och ser starkare ut. Kanske. Jo. Kanske ligger någonting i det då. Ja, liksom. Jo. De är ju där uppe och kan ju kampera om en slutspelsplats. Det är inget tvekan om det liksom. Det är ju liksom stabilt. Alltså, jag tycker inte det är några uppenbara svagheter. Det är väl det jag gillar med såna här lag. Alltså forwardgruppen är ju stabil, backsidan är ju, den är ju stabil den med, och sen två bra målvakter liksom i Kvick och Petersen. Så att ja, och framförallt så är de ju väldigt starka hemma, så att sånt där kan bära rätt så långt när det gäller att komma till slutspel. Yes. Vi får väl se lite hur de löser den här säsongen, men spännande i alla fall att se Kevin Fiala in där. Mm. Ja,
Jag tror att det blir en av säsongens positiva överraskningar. Jag tror det är lite fel där. Ja. Mm, vi får se. Vi får se, för det är inte helt lätt att ta slutspel med lagen som vi har. Det är absolut inte. Vi får väl se. Det är väl kanske en wildcard-plats i sådana fall, tror jag de löser. Ja. För direktplats tror jag blir för tufft. Ja. Tredje placerade blir Vegas Golden Knights. Och här kan jag säga direkt att marginalen mellan Kings, eller mellan Knights och Kings var nästan minimala. Jag tyckte det var jättetajt och svårt att bestämma vem som skulle äga tredje och fjärde platsen, för att det är ju inte ett helt skadefritt Golden Knights som kommer till den här säsongen. Återigen. Återigen. Alltså vilken skitsäsong de hade förra, va? Ja. De var ju liksom ändå, de var ju tippade att vara med där uppe som ett en Stanley Cup-utmanare. Ja, inte ens till slutspel liksom. Nej. Men det sa man ju tidigt. Alltså, största problemet är väl att det är en skitorganisation liksom. Ja, det är ju det i stort. Tyvärr. Man har ju inte jättemycket till övers för hur de har behandlat vissa spelare i för att spela övergångar och så vidare liksom. Nej, och jag vet inte. Sånt där smittar av sig. Det blir inte samma lagkänsla. Och sen, vi har ju pratat om det förut. Jag vet inte, nu har de väl inte så mycket fritid, men jag tror man får ha lite karaktär om man ska. Farligt att bo i Vegas. Ja, men bo i Vegas liksom, alla, ja. alla nöjen som finns där. Och så någonstans i och med fjolårssäsongen, men den gick ju sönder på grund av skador och covid-19 och allt vad det var liksom. Det kanske blir en liten undervärdering, för att det är ju ändå tunga namn ändå, trots skador och trots att några har försvunnit. Vi kan väl börja med det kanske tyngsta tappet av de som är kvar, och det är att Robin Lehner kommer missa hela säsongen i målet. Ja, det är väl typ ridå, kan man väl säga. Jag hade de här som, jag trodde faktiskt att de här skulle kunna utmana. Det här var en av mina tänkbara Stanley Cup-segrare innan Lehner. Ja. Jag har vänt lite grann. Jag tror inte att det räcker inte när en sån pjäs försvinner. Nej, för det tunnar ju ur målvaktssidan ordentligt, ska sägas. Det blir Logan Thompson och Laurent Brossoy som får vakta istället. Logan Thompson hade ju några jättefina matcher förra säsongen och går ju säkert en ljus framtid i mötes, men han är ju ett oprövat kort. Mm. Och Robin Lehner, det vet du att du har en toppmålvakt liksom. Så det är väldigt tungt. Och sen har du ju tappat Max Pacioretty, har dragit till Carolina, har ju varit en av Vegas mest framstående målskyttar. Men många säsonger. Men din favorit. Min favorit. Nej. Phil Kessel. Ja. gubb, alltså han, förlåt, han ser ut att vara 55 alltså. Ja, men han är skön. Ja, det är fint alltså. Vad kan en sån gubbe bidra med då liksom? Jag menar, han är ju inte i piken av sin karriär direkt. Nej, men återigen, vi har ju sett flera gånger hur när sådana lite äldre spelare går från ett kanske lite sämre lag till ett satsande lag då, eller hur man ska säga det. Det kan bli ett litet lyft. Så det är ju skillnad att vara i Arizona, komma till Vegas och spela kanske bredvid Jack Eichel som de har här i kedjan just nu. Jag menar Mark Stone liksom. De har ju Morse Salt också, tycker jag är ju, jag tycker nästan han är minst lika bra alltså. Ja, du har William Karlsson här i en tre. Alltså det är ju fortfarande ett jäkligt bra lag. Det ska man inte ta ifrån Vegas. Alltså backsidan tycker jag kanske, den är inte bäst i NHL, men den är inte långt därifrån alltså. Den här är fortfarande riktigt, riktigt bra. Sen har de ju haft en tråkig säsong och nu har de problem med målvakt och sådär, men det kanske är ett hungrigt revanschsuget lag ändå inför den här säsongen. Ja, sen vet man ju inte, alltså, det är svårt att säga, det är ju inga slipsar på det sättet, det är ju inte liksom, men alltså, det är svårt att jämföra med Lehner då, men jag menar, man vet ju inte, det kan ju vara någon av dem som växer fram och är duglig, och då kan det räcka rätt så långt.
Ja, jag tror Logan Thompson kan bli bra. Jag menar, du får ju bra hjälp i det här laget också med de backarna som finns på plats. Så att, ja, men det är det jag menar. Jag menar att ja. Liksom, det kanske... Så jag tror inte att det räcker hela vägen, men det kommer ju räcka till slutspel i år, det tror jag. Ja, jag tror också de bör ta ett slutspel med det här laget. De inte drar på sig några mer skador i alla fall. Ska vi gå in på topp två? Ja. Och här blev det Edmonton Oilers. Mm. Och det har hänt lite grann. Om vi ska börja bakifrån så har ju Torontos första målvakt från förra säsongen, Jack Campbell, anslutit. Ja. Så man har stärkt upp målvaktspositionen i alla fall. Vilket inte är så dumt. För det har väl kanske inte varit deras stabilaste utpost där med Mike Smith som är 40 bast liksom. Men det är ju fortfarande två gubbar man pratar om när man pratar om Edmonton Oilers. Tre. Ju... Ja, du vill påstå det, men är det så menar du alltså? Nej, men jag tycker det. Jag tycker att han passar in perfekt alltså. Och då menar du Evander Kane ifall det är som har missat våra streams där du har pratat upp den här att om han skulle vara i Vegas nu. Ja, det hade inte varit bra. Men nej, men jag tror att liksom en sån kille som var så pass talangfull som ung och så det låter som han är 40, men jag menar just och så haft såna problem som han har och så får han komma till ett lag som kanske, för han har ju sina brister, han alltså han har ju ett humör som inte är utav denna värld och han kan ju liksom ta onödiga tvåor i anfallszon och såna där grejer, ja, men jag menar några ett par stycken, men jag menar alltså ja. Alltså, det får han bara vara och de liksom, och han känner att han har förtroende, så tror jag att de har en ruggig trio där alltså. Ja, alltså det är ju ingen tvekan om att den här offensiven är ju den är framtung och den är väldigt väldigt skicklig. Jag menar Connor McDavid och Leon Draisaitl är ju, Connor McDavid är ju på en annan planet bara i slutändan. Ja, jag hade gjort tvärtom. Jag förstår vad du säger, men vi kommer till Calgary sen. Men jag är inte det här är ju mitt första lag i. Ja, det ska sägas att jag tycker att de fick ihop det även defensivt bättre förra säsongen. Och det har ju varit steg i rätt riktning hela tiden med det här laget. Ja, men också Campbell jag tycker det ser otäckt jämnt. Alltså, det ska bli spännande att få se Filip Broberg också kliver in på backposition och får börja liksom växla upp kanske i NHL-sammanhang. Så att det är ett bra lag. De kommer till en slutspelsplats. Liksom. Det är lite som du sa, liksom det här med att defensiven har ju varit deras akilleshäl och den satte de lite i slutet. De visade att de kan spela den typen av ishockey också. Ja. Och så plus att de tar in Campbell i mål. Sen är det ju det här, nu är det kanske min egen typ av filosofi kring hur hockey ska spelas. Jag gillar ju inte när lag blir så här fruktansvärt framtunga som jag ändå tycker att de fortfarande är någonstans. Det kräver så mycket av backarna när du har liksom spelare som Connor McDavid och Leon Draisaitl. De bor ju liksom i offensiv så många gånger. Sen har det blivit bättre som du säger och Connor McDavid tar ju, alltså sjukt nog, killen blir ju bättre för varje säsong som går också, hur det nu är möjligt liksom. Så att jag förstår om man placerar Edmonton högst upp, men jag tycker att nästa lag vi ska prata om, Calgary, här är lite komplettare som helhet. Men ja, de bör ju lösa en slutspelsplats med det här laget. Och speciellt med Jack Campbell i mål. Mm, jag tror det med. Ja. Vi hoppar vidare då till sist men inte minst. Calgary Flames. Och här har det ju hänt lite grejer från fjolårssäsongen. Och det är väl det som skulle kunna tala emot det. Men vi kan börja med vad det är som har hänt egentligen då. Man har alltså tappat Matthew Tkachuk till Florida Panthers, Sean Monahan till Montreal Canadiens
Och Johnny Gaudreau, a.k.a. Johnny Hockey, har gått till Columbus Blue Jackets av alla lag man kan gå till. Den såg jag inte komma. Nej, men... ja, jag vet inte... Alltså, Huberto köper jag. Jag kan byta han rakt av då mot Gaudreau eller Tkachuk. Kadri... Ja... Alltså jag tycker ju, det här verkar vara någon liten kil som slagits mellan mig och dig och Anton. Jag tycker Kadri är briljant. Alltså. Killen är ju, han kommer, jag tycker han bar Colorado i jättemånga matcher förra säsongen. Tog ett tydligt kliv framåt. Så att, jag tycker han är fullgod ersättare. Liksom. Sen ska man säga det, Matthew Tkachuk tycker jag är ett jättetungt tapp, för killen kunde ju jobba defensivt också på ett sätt som Huberto till exempel. Han har ju aldrig spelat defensiv hockey hela sitt liv. Liksom. Mm. Men han gjorde 115 poäng förra säsongen, vilket i och för sig Johnny Gaudreau också gjorde. Så bägge var ju topp två, bara slagna av McDavid. Mm. Så att offensivt har man ju ändå tagit in som bör ersätta, tycker jag, den offensiva. Sen är det väl frågan om defensiven kan ta en liten smäll då, men man har ju även stärkt upp defensiven på ett sånt briljant sätt. Man har tagit in Floridas Mackenzie Weegar här från förra säsongen. Jag tyckte han har varit en av NHLs bästa backar sista året. Så jag tycker ju att det här Calgary vi ser inför säsongen är en aningen bättre version av förra årets Calgary. Nackdelen är att det är nya spelare på nyckelpositioner, och det är ju det som kan eventuellt ställa till det. Att man måste spela ihop det här. Men jag tror att de bara ska lösa första platsen. Jag håller Calgary som Stanley Cup-vinnande lag. Ett Stanley Cup-vinnande lag. Liksom. Så bra tycker jag att de ser ut att kunna vara. Ja, det var ju min vinnare förra året. Men, ja, jag stal den, vet du. Ja, nu gjorde ju det. Men ja, jag vet inte. Jag är svårt att inte gilla Markström i mål, men... Var det 9-10 nollor han höll förra säsongen? Ja. Ja, men så här. Ja. Vi brukar säga det, och det är en ganska, det är en väldigt, väldigt generaliserande regel. Men har du en bra målvakt och en bra defensiv med bra backuppsättning, då är du nästan bäddad för att gå långt. Även om du inte har den bästaste forwardgruppen. Här har du en väldigt bra första målvakt i Markström. Och ligans, tycker jag, bästa backuppsättning. Mm. I och med McKenzie som har kommit in här från Florida. Ja, okej då. Jag gillar inte tappet av Gaudreau och Tkachuk. Alltså. Jag är inte jätteförtjust i Kadri, men jag håller med. Huberto är ju en jättevärmning. Ja, nej, men absolut. Jag forwardgruppen kan man väl argumentera om har blivit lite svagare. Alltså, jag hade väl också kunnat föredraget att behålla de två. Men, vad var det för skada han hade Kadri i slutspelet för då? Det var tacklingen där? Eller var... Ja, han drog sig med någonting efter något smäll. Va? Så det kan nog stämma. Jag bara undrar vad det var. Om det kan ha varit någonting som kommer att kunna spöka framöver också. För... Jag tror han ska vara i gott slag ändå nu, vad jag har hört. Ja. Jag menar, killen gjorde ändå 87 poäng på 71 matcher i grundserien liksom, så att det är ju... Han kommer ju också från en väldigt så poängbästa säsong. Sen ska man ju säga det, skillnaden på han mot till exempel Matthew Tkachuk är ju att Kadris förra säsong sticker ut väldigt, väldigt mycket, medan Matthew Tkachuk till exempel då har levererat mer jämnt över flera säsonger. Så att det återstår väl att se här om Kadri kan upprätthålla den nivån i den här miljön han blir i nu då istället. Mm. Men jag tycker i och med att man får in McKenzie här på backen så är det ett starkare lag bara. Det ja, minst skitsamma. Han är inte dålig, Kadri. Det kan man aldrig säga. Så att... Det är han absolut inte. Nej, och jag... Okej, jag håller med. Calgary ser stark ut, men jag tror ändå att Oilers har inte... de är ju, om vi ska kolla spelbolagens odds så här, så är de ju typ jämnbördiga liksom favoriter till att vinna Pacific Division. Ja. Jag håller Calgary högre, men jag förstår om man tycker att Edmonton är ett bra alternativ där. Ja, jag är bara sugen att se med Campbell i mål där. Jag är lite målvaktsfreak, jag kan inte hjälpa det. Men, ja, men då tycker jag ändå den fighten får nog ändå Calgary vinna på första målvakten. Ja, absolut. Ja, jag menar inte så. Jag menar att jag tror att det lyftet för Oilers att få in en så pass bra målvakt känns...
Sen tycker jag man ska... Jag, är... Många jag vet att du gillar Mike Smith, men jag gör inte det. Men jag... Nej, men så här. Jag tycker Campbell är... Han kanske håsas upp lite för mycket ibland, kan jag tycka. Han hade några otroligt fina matcher förra säsongen. Men han har också... Det är så sett över hela säsongen som hela tycker jag inte var någon... Jo, men han är ändå bättre än Mike Smith i alla fall. Det ja, får du... det får jag ju ge. Ja. Det får jag ju ge. Så... Fast jag tycker det är lite synd att Mike Smith försvinner. Ja. Jo, men ja. Men absolut. Nej, det blir hur som haver en spännande säsong här i Pacific Division. Vi får se om Vegas mäktar med och överraska och om Kings kan hålla nivån från förra säsongen. Men Calgary och Edmonton, de tror vi är med där uppe i alla fall. Ja, jag tycker väl kanske att detta också är, om man får säga så, den tråkigaste divisionen. Oh, men det kan jag hålla med om. Jag vill inte säga lite då, när vi har sådana lag att prata om. Nej, exakt. Och vill man ta del av lite speltips då till den här divisionen, så har jag redan skickat ut 7 stycken som vi hittar här inne på guiden. Så jag kan lägga upp dem här. Mm. Så slipper vi sitta och rabbla alla. Men ja. Det är i alla fall... Calgary och Seattle som jag tror på, och Los Angeles som jag dissar lite grann då, för jag tycker de har lite. Ni kan rygga allt som inte har med Kraken att göra. Ja, det har varit en bra regel om vi säger så. Ja, men spännande. Vi har mycket fin hockey att se fram emot även fast där i Pacific Division. Ja. Vi är tillbaka inom kort med ett avsnitt från där vi avhandlar Central Division. Och därefter så hoppas vi att Anton är tillbaka i rutan med oss när vi ska avhandla Eastern Conference. Sen ska vi se Colorado 290. Ja. Jag bara tittar lite på oddsen. Ja. Mm. Det är fint. Vi syns nästa avsnitt när vi snackar Central Division. Ja. Ha det bra allihopa. Hej. Hej.